UPF36 eller UPF51 i matte 2A, UPF37 i matte 2C. Då grafen till Andragogs funktion, som ni ser här, f av x är lika med x upphöjt till 2 plus a. Och grafen till den linjära funktionen g av x är lika med x ritas i samma koordinatsystem, kan tre olika fall inträffa. De kan skära varandra i två punkter, en punkt och inte skära varandra. Så A är vilket fall inträffar då? A är lika med 0. För vilket eller vilka värden på A inträffar respektive fall? Kanske det är bra att vi gör båda direkt, den här B direkt, men efter att jag tänkte så att kanske det är bra att vi börjar med A ändå. Så om vi har, A skulle bli 0. Så det vill säga f av x är lika med g av x. Så om de ska träffa någonstans så det måste vara lika. Så x upphöjt till 2 dividerat med a är lika med x. Så har man x upphöjt till 2 och därmed 0. Det är a är 0. Är lika med x, så tar vi båda led med x. Så den här är 0. Så har vi x upphöjt till 2, så tar vi med x är lika med 0. Så har vi gemensam faktor som är x, så har vi x minus 1 är lika med 0. Så vi har, som ni ser här nu, vi behöver inte lösa den. De vill bara vilket fall. Så har vi, den ena är x och den ena x är 0 och den andra x är lika med 1. Eller om ni ser här redan så har jag två faktorer. Det betyder jag har två rötter. Så de ska skära varandra i två punkter. Fall 1 ska det vara. Nu ska vi titta på alla möjliga a-värde, så har vi x upphöjt till 2 och därmed a är lika med x. Så har vi x upphöjt till 2, vi subtraherar båda led med x, så har vi minus x plus a är lika med 0. A, den där, inte 9. Okej, den här är 0. Då kan vi använda PQ-formel. X är lika med p som är negativ 1. Dividerar med 2 plus minus roten ur negativ 1 dividerar med 2 i kvadrat minus a. Den som vi är intresserade av, det blir det här en halv plus minus en fjärdedel minus a. Ifall 1 nu då, den här fall 1, det betyder att vi har den här punkten och vi har den som är positiv, hela den här inuti är positiv. Det är den som menar det. Det betyder att det ska vara, den här inuti är större än 0. Så om vi tar här nu en fjärdedel minus a större än 0. Och så om vi subtraherar båda led med en fjärdedel. Så en fjärdedel minus en fjärdedel och det minus en fjärdedel där också. Så får vi den här blir 0, så har vi minus a är större är negativ en fjärdedel. Så om vi multiplicerar båda led nu eller dividerar båda led med negativ 1 eller här också negativ 1, så får vi a och sen flipper vi riktningen till olikhetstecken, så har vi a är mindre än en fjärdedel. Det är därför vi fick 0 som är en fjärdedel också, som är två punkter då, fall 1. Så det här är fall 1. Så fall 1, två punkter. Måste vara mindre än en fjärdedel. Fall 2 ska vi titta. Vad är fall 2?
Graferna skär varandra igen, punkt. Betyder att den här, hela den här är noll. Men därför vi har bara en rot eller nollställe. Vi har bara en halv som är nollställe. Så vi ska se till att den här blir noll. Så att en fjärdedel minus a är lika med noll. Och där har vi båda led med a. Så har vi en fjärdedel är lika med a. Så om a är en fjärdedel så har vi bara, de skär bara i en punkt. Fall 3. De kommer aldrig att skära varandra, så har vi en fjärdedel minus a. Det vill säga den här blir negativ eller mindre än 0. Så mindre än 0. Så har vi, så tar vi båda led med en fjärdedel. Så det här. Så den här blir 0. Så har vi negativ a. Är mindre än negativ en fjärdedel. Mindre. Och sen multiplicerar vi med negativ 1. Negativ 1. Jag använder multiplikation den här gången så att ni ser att den funkar till båda. Större än en fjärdedel. Så om a är större än en fjärdedel så kommer de inte träffa. Tror jag har förberett lite nu här. Så om a är 0,25 så träffar de bara en gång som du ser där nu. Gör jag mindre än så träffar de två gånger där. Det spelar ingen roll hur stor a sen är eller hur liten a. Så länge det är mindre än 0,25 så ser ni att de träffar. Men om det är större än 0,25 så de kommer att inte träffa. Så den gröna linjen är ovanpå. Så.